Hej alla goa hundvänner där ute. Just nu har jag en valpkurs och efter en träff så gav jag dem i läxa att träna ännu mer på rallylydnadsskylten Sitt, ligg och runt. Efter en vecka ville jag att de skulle visa upp vad de kunde. Och då kom jag på att jag kunde göra som en instruktionsfilm så att även alla ni andra där ute kan ha det som en läxa. Nästa fredag kan du visa upp hur bra det blev, eller hur? Nu ska jag alltså visa med vippet en Benji. Som du ser så har vi inte tränat på det här. Han kan ligg, typ. Men inte något med att stanna kvar. Så det gäller att ha tålamod, vara tydlig och jobba med små, små steg. Man får inte göra misstaget att ha kvar en godis framför nosen när man ska dra sig lite bortåt. Det ser jag att många gör. Det måste vara en tom hand som agerar som stoppsignal. Och så gör jag bara en tyngdöverföring i början. Jag tar inte ens ett steg. Stanna. Bra. Stanna. Ligg. Stanna. Ligg. Sen är det bra om man får många enkla, lyckade repetitioner i rad. Då fattar hunden snabbare, oftast. Men även jag blir övermodig ibland. Ligg. Ligg. Bra. Stanna, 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 bra, stanna, stanna, bra, duktig Penny, stanna. Jag upprepar kommandot stanna många gånger. Inte för att han förstår det fullt ut, men för att jag inte bara ska vara tyst och han ska fundera över vad han ska göra. Jag säger stanna och visar stopphand så att det blir så tydligt som man kan. Stanna, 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 bra, duktig, stanna, bra, duktig, stanna, bra, duktig, stanna, bra. Kolla, nu kunde jag gå två steg. Stanna. Fast sen blir jag övermodig igen. Dumt. Bra. Stanna. Bra. Stanna. Stanna. Bra. Stanna. Bra. Duktig Penny. Bra. Varsågod. Ligg. Bra. Stanna. Stanna. Bra. Stanna. Då är det dags att börja gå i sidled framför hunden. Att alltså påbörja den cirkel runt hunden som det sen ska bli. Bra. Duktig. Stanna. Stanna. Men det tar ett tag innan jag kan gå hela cirkeln. Det gäller att grunda väl. Att gå bakom hunden är ofta den svåraste delen. Då ploppar många hundar upp. En hjälp kan vara att lägga en godis så här som hunden får titta på medan du går runt. Då blir det mindre uppmärksam på vad du har för dig.
Bra. Så. Stanna. Stanna. Bra. Stanna. Stanna. Bra. Stanna. Stanna. Bra. Stanna. Spännande skede. Nu testar jag. Bra. Yes, det gick. Kille. Och där lycka. Bra. Bra. Stanna. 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 Bra. Stanna. Stanna. Bra. Stanna. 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 Jag undviker att låta honom skutta fram och ta godisen när vi är klara. Bra. För då kan han tro att han kan tjuvgöra lite när han vill. Det är bättre att jag tar tillbaka den och belönar honom som vanligt när han ligger. Nu börjar det funka. Nu ska du också få se när några kursdeltagare visade att de hade lyckats med läxan. Låt dig imponeras och inspireras. Nu fixar du detsamma på en vecka, eller hur?